plaskar av. Och fullt med vatten. Här står jag med en massa byggmaterial. Därför att nu ska vi äntligen komma igång med det här YouTube-huset. Det står där borta. Och där står en ensam platta. Mm. Och det gör den så länge till, tänkte jag. Och så är det kanske någon som undrar, men var är alla de där hjälparna som skulle hjälpa till? Och jag tackar så hemskt mycket för alla som har erbjudit sig, och det är många. Men jag inser att jag har inte riktigt, vad kan man säga, kapaciteten att administrera allt det här med att det ska komma hit så mycket folk med boende. För att jag vill ju vara en del av det här bygget. Och det här bygget ska ju inte gå fort. Det ska bara bli av. Så att jag bestämmer för att jag bygger så mycket som jag bara kan själv. Så nu har jag min gode vän Per som har en byggfirma, Stene Ljungs Bygg. Som hjälper mig lite då och då med råd och tips och sånt där. Men annars så är tanken att jag ska försöka göra allting själv. Jag har min goda granne Göran som bor där borta. Som kan komma över och hjälpa när det är någonting som är, ja, behöver någonting. Ja. Och sen har jag naturligtvis arkitekten. Sveriges, nej, inte Sveriges, världens bästa arkitekt. I hela världen. Jan Askåsen, Borås byggplanering som hans företag heter. Han hjälper mig också. Han är ju insatt i, givetvis, hur sånt där ska vara. Och jag är amatör även i detta fallet. Då. Så att jag behöver all hjälp jag kan få rent mentalt. Och mått och sånt där, det är ju inte min bästa grej. Så att det gäller att allting blir rätt här, så därför så kommer jag fråga en del kompisar och sånt där. Och sen på slutet så kommer jag ta hit vissa av dem som har skrivit in att de gärna vill komma. Därför att då har jag mer koll på läget där. Och då har vi rest väggar och allt sånt där. Så då blir det lite lättare. Men här ligger... Men du? Ja. Glömde du inte bort någon? Vadå? Jag var med Maj. Ja. Men du ingår ju liksom inventarierna på något sätt. Men du ska ju inte bygga något. Så jag ska inte vara med alls delaktig, tror du? Jo, det kommer du att vara. Du vet ju att du kommer. Det har du redan varit. Ja. Till att Nella har ett ny, menar du? Ja, nu ska du inte vara son. Nej då. Jo, det är klart du också ska vara med. Och till att börja med så kan du kanske hjälpa mig med att packa upp de här paketen. Vad tar du om det? Jag ska fundera på saken. För att här under så finns det reglerna till väggarna. Sydlen som ligger... Kom, ska vi kolla på ritningen. Du kanske kan kolla runt här nu. Så bara se hur jag har lagt upp det här. För jag har faktiskt tänkt mig för en gångs skull. Oj. Jag har börjat nästan med det. Ja. Men det där med ja. Här har jag satt upp min lilla sorghörna. Och så ser det lite ensamt ut. Jo, men det är bara för att om jag ska klyva någonting så behöver jag ha ett utrymme här så jag kan knuffa. Och så behöver du kunna ta vägen någonstans. Så därför står den där. Och min kopp. Sådär. Här kommer jag sätta under en behållare som samlar upp sågspånet. Därför det använder jag till att sanera golvet med om jag spiller olja någon gång. Så det är väldigt bra att ha. Så det samlar upp. Här har jag ett litet byggbord. Och här har jag ritningen på huset. Så här kommer det att se ut. Nu kommer våra skogar med. Så ska jag flytta. Så här har vi ritningen på huset. Och det här är gaven. Kan du inte hålla upp den på väggen istället? Nej, det kan jag inte. Jag får ont i ryggen. Och det första jag kommer att göra. Det är att jag kommer att bygga. Väggarna. De långa väggarna. Som är 7,5 meter ungefär. Så att det ska jag bygga först och jag kommer att bygga det på plats här uppe. Nej, men nu ska vi skulle fortsätta titta på upplägget. Ja. Mina handverktyg. Ja. Jag har en omfattande sophantering. Ja, jag tänkte också, vad är det för någonting? Det här är för att jag sophanterar, alltså det här ska ju vara ett miljöbygge. Jag har ju köpt begagnade byggvaror, inte allting för det går inte att få tag på. Men jag har köpt så mycket begagnade byggvaror, framförallt det som är CO.
vad heter det? Sånt som kräver mycket energi för att producera, som takpannorna har jag lyckats få tag på, det var länge sedan. Fönstren och en del annat har jag lyckats få tag på begagnat. Alltså återvinna så mycket som bara kan. Men det går ju inte att bygga. Jag menar, den här betongplattan är gjort av miljöbetong, är right. Alltså det är lite mer miljö, men det är ju inte så att man kan äta den precis här. Nej. Men det jag har då tänkt mig är att direkt här, det här bygget ska inte gå fort. Det ska vara kul. Det ska vara spännande, det ska vara roligt. En normal byggfirma, de slänger ju skräpet där det så att säga hör hemma, och så har de en dräng där som går städa upp i det. Jag är ju själv bästa dräng, eller vad det heter. Alltså jag har ju faktiskt rätt så svårt att säga att du kommer att kunna ta det lugnt. Ja. För du är som en virvelvind. Galopperande ADHD. En nyskakad pommack. Ja, precis. Ja, jo, det ligger. Ja, det blir väldigt spännande att se. Ja, det är en helt ny grej. Alltså. Ja. Så här sorterar jag avfallet. Farligt avfall, typ limgrejer och sprayburk och sånt där som är slut. Lägger där. Elektronik, det behöver jag inte just nu, men nu råkar jag ha den där. Ja. Här lägger jag hårt fast. Sorterar upp det direkt. Oj, oj, oj. Kartong, papper, sånt där. Oj, oj, oj. Och här. Övrigt brännbart. Så har jag det sorterat på en gång. Mm. Det som ligger där, då har jag redan börjat fylla på. Ja. Det är sånt som ska eldas upp i baljan. Så rent trä som inte är impregnerat, det åker över i baljan. Så jag kan få varmt upp min lätt överviktiga danska lekamen. Mm-hmm. Till en rimlig temperatur. Oj, oj, oj. För årstid. Nå, och här har vi då eländet då. Ja, elände är det ju inte. Nej, det är det inte. Ah, det ska bli så sjukt roligt. Alltså, jag är så sugen på att komma igång. So with no further ado, låt oss packa upp. Och vi ska packa upp det där borta, så att vi kan packa ner det igen. Därför att plasten och det ska vi återanvända. Och när vi sen har tömt det, så ska den platsen på återvinningsstationen. Men tills det så ska den användas som presenning. Jag är rätt imponerad. Ja, jag har faktiskt tänkt mig på. Du har tänkt en massa, hör jag. Ja, men det är inte bara det, utan att när man bygger ett hus så har det en viss påverkan på miljön, så är det bara. Mm. Men vi kan göra så lite påverkan som möjligt. För det är inte, vi ska inte bli fanatiska i den här ritningen, flygarvärd. Jan, jag behöver en ny ritning! Nej. Så kan vi påverka så lite som möjligt. Hålla ordning här, för att det här kommer ändå ta ett par månader att bygga. Mm. Och vi kan inte ha sån stök här med plast och grejer som framkringar. Det funkar inte. Vi måste ha ordning på det. Och framförallt så måste min klena hjärna hänga med. Och det kräver att det är ordning. För det är det med det OCD. OCD. Ja, han var alltid där. Så låt oss packa upp det här sen. Ja. Och så var det faktiskt allt. Också tack till dem som har swishat in. Jag har ju sån swish. Det finns folk som har swishat in där. Jag glömmer emellanåt att tacka för det. Det beklagar jag. Men tusen tack till er som har gjort det. Ja. Så är det sagt. Yes, du packar upp det. Ja. Gott. Då var det inventerat här. Där borta så finns... hej Britt-Åke! Där finns glespanel. Där finns... vindskivor och kantbrädor och underslag och lite annat smått och gott. Där finns i den plasten där nere finns det stockpanelen som ska ligga, det är ju motsvarande den där. Och sen så har vi lite regler av olika storlekar. Och så har vi det som vi behöver först och främst. Det är ju bottenremmen som heter syllen. Och sen så har vi ju själva reglarna upp i väggarna. Och sen har vi ju även toppremmen som heter hammarband. Så att det här ska jag försöka räkna ut så det blir så lite spill som möjligt. Det har jag redan räknat på en gång så det ska inte vara något problem. Men man vet aldrig. Det gäller att kapa rätt. Men mina damer och herrar. Det blir inget mer nu. Nästa gång vi ses i förhållande till det här bygget
Så ses vi där uppe. För då ska vi spika ihop. Jag ska bygga en liten ställning där så jag kan spika ihop det. När jag sitter ner eller när jag, på något sätt. För jag klarar inte av att bocka ryggen. Så därför så måste jag hitta något sätt att lyfta upp det lite grann. Sitta på knäna är inget problem. Och nu vet jag att min granne Göran, han bor där borta. Om han tittar på detta nu, Göran kommer att hjälpa mig imorgon. Om du har tid. Så att, yes. Nu får de där sågarna visa vad de går för. Förresten, där borta Öglund visar. Där har vi skåp. Också begagnat. Men i toppskick. Precis det jag behöver. 3 stycken underskåp, 3 stycken överskåp. Jag ska ju bara ha en liten pantry där jag kan ha en kopp kaffe och lite glas och sånt. Det är möget. Ja, det ska vi inte ens prata om. Så det var allt för denna gången. Har det gått så länge. Så ses vi snart igen. Chillevippen.